sortiment från Renta. Mejselhammare eller så kallade bilmaskinen. Där Renta har fullt sortiment. Från den allra minsta 10-300 AVR'en till den allra största 10-3000 AVR'en. 300-700 modellerna är bäst lämpade för väggar. 800-1000 modellerna för väggar och golv. 2000 och 3000 modellerna enbart för golv. Och alla våra bilmaskiner har aktiv vibrationsdämpning och... Till våra bilmaskiner erbjuder vi även ett bra alternativ för dammreducering, såsom denna Hilti TE DRS B dammsugarenheten för betongmejsling med mejselhammare, där man enkelt kopplar på en dammsugare. Vi har även alla typer av mejslar till dessa maskiner, såsom spets, mejslar, spadmejslar, flatmejslar. Och denna produkt finns självklart på alla våra depåer runt om i landet. Om du även har frågor så är det bara att ställa dem till våra professionella medarbetare, och vi arbetar bara med de bästa märkena på marknaden.